Hej och välkomna till den här pubträffen och föreläsningen om Wikipedia. Jag heter Sofia Larsson, jag kommer från Föreningen Vetenskap och Folkbildnings Göteborgs avdelning. Vi är Föreningen Vetenskap och Folkbildning, en ideell förening som arbetar för att främja kunskap om vetenskapens metoder och resultat och arbetar mot vidskepelse, pseudovetenskap och liknande fenomen. Här i Göteborg har vi flera saker på gång de närmsta veckorna. På söndag har vi vår så kallade månpub där vi träffas på och pratar lite rör helt enkelt. Det kommer att vara på The Rover. Sen om knappt två veckor, den 22, så har vi årsmöte för medlemmarna. Och förutom skojiga saker som att välja en styrelse så kommer vi att äta våfflor och vi kommer att lyssna på ett föredrag om retorik med Karin Noomi Karlsson. Men det är det. Just nu så ska vi lyssna på Lennart Gullbrandsson här som är medlem i VOF och även aktiv i Wikipedia. Har varit det i många år och en av grundarna till Wikimedia Sverige. Man ska prata om Wikipedia och skepticism. Jag tycker att det är roligt att bli avbruten, så ni får jättegärna bara sträcka upp handen så ska jag försöka svara på frågan direkt istället för att ni ska försöka komma ihåg den 20 minuter senare eller sådär. Så bara upp med handen så försöker jag repetera frågan vad ni säger och så ska jag svara på den. Det kommer att bli en frågestund efteråt också, men jag tänkte att vi kör så. Nu ska vi se. Jag tänkte prata om varför Wikipedia behöver fler skeptiker. Och som sagt, jag heter Lennart Gullbrandsson. Ni får jättegärna kontakta mig om ni har några frågor på lennart@wikimedia.se. Wikimedia.se. Det betyder att det är, eller det står för Wikimedia Sverige. Och vi är också en ideell förening. Jag är med i två ideella föreningar. Och vi bildades 2007. Jag blev dess första ordförande och vi ungefär som vetenskap och folkbildning så håller vi på med utbildning och berätta för folk hur saker funkar. Så. Men i det här fallet så pratar vi mycket om fria licenser och upphovsrätt och hur Wikipedia funkar och vad man kan använda det till och för olika intressegrupper, bland annat skolor och bibliotek och museer och arkiv och sådär. Så det är vad föreningen gör. Hej! Jag tänkte faktiskt börja med att läsa ur en bok. För den sammanfattar rätt mycket av det som jag gissar att ni tänker på när ni hör ordet Wikipedia. Det är den här boken. Den heter Tredje rikets myter och är skriven av Peter Olausson som står där borta. Så du kan jättegärna klicka fram ett snäpp så har ni en bild på de här. Den här bilden tog jag på bokmässan 2009. Så länge har vi känt varandra. Eller, så, ungefär så. I alla fall, det här är ur källdelen på den här boken. Och då skriver han så här om Wikipedia. Det stora användarredigerade uppslagsverket på nätet är här. Som så ofta ett bra ställe att börja på och ett dåligt att sluta på. Många har en avfärdande inställning till Wikipedia. Efter en lång tids flitigt bruk och kritisk granskning finner jag den i stort sett orättvis, alltså inställning. Under förutsättning att man vet vad det är man har att göra med. Wikipedia i sig är ingen källa. Det är en samling av påståenden som ofta är korrekta men inte behöver vara det. Det känns särskilt svårt att vara fullkomligt negativ när facklitteratur och Wikipedia anger olika uppgifter och det är den senare som vid en ordentlig kontroll visar sig stämma. Men det bästa är att man inte behöver bli eller ska behöva bli påmind om när man läser. Något som även den bästa annars kan glömma bort. Ska man utnyttja Wikipedia på vetenskapligt allvar får man se till att dubbelkolla uppgifterna, alla uppgifter. Att kontrollera den diskussionssida som alla artiklar är försedda med är också att rekommendera. Ofta får man avslöjande uppgifter. Ibland är det av intressantare än de som finns i själva artikeln. Referenserna
är, med tanke på ovanstående samling av påståenden, ibland det värdefullaste i Wikipedia, om de alls finns, och om de utgörs av pålitliga källor. Att idka källkritik utmed kedjor av källor är en tidskrävande syssla. I synnerhet omstridda och infekterade frågor har den fördelen att de är bevakade av folk från många sidor. Jag tar hellre en del av en sån artikel än någon om ett bortglömt ämne där stolliga uppgifter kan ligga kvar i åratal utan att någon reagerar. Det finns direkt undermåliga artiklar, de är inte många, men de finns. Det finns också direkt undermåliga avsnitt, stycken och meningar i den för övrigt utmärkta eller hyfsade artikeln. Sådana har den fördelen att man som läsare blir påmind om vad det är man läser, ifall det nu skulle behövas. Ju fler granskande ögon och bidragsgivare, desto bättre, som regel. Därför har jag detta arbete främst användning av engelska och tyska Wikipedia. Inte sällan ger jämförelser mellan olika artiklar intressanta uppslag. Så långt, Peter. Nu kanske jag ska berätta någonting också, inte bara låta Peter prata här. Han står ju ändå där borta och jag står här med Micke. Jag tänkte berätta lite om varför man bidrar till Wikipedia, för att det är en nyckelgrej som vi kommer komma tillbaka till. Och jag brukar tänka så här, om Peter byter bild så kommer vi att förstå det här. Exkoserie för den som vet, inte vet det, är en mycket rolig serie, och i det här fallet så tycker han sätter fingret på varför många gör vad de gör på internet. Man försöker övertyga andra om att de har fel. Och det här är någonting som vi har gemensamt, vi som sysslar med Wikipedia, med de som är med i vetenskap och folkbildning. Och ett exempel på när det här blir väldigt tydligt är i sådana ämnen som vetenskap och folkbildning också håller på med. Nämligen alternativmedicin eller kontroversiella ämnen, paranormala fenomen och sådana här saker. Så jag tänkte visa en annan sak som är ett typiskt tecken på det här. Så om vi går vidare ett snäpp till här. Det här är från en av de diskussionssidor som finns på Wikipedia. Nämligen ur den om homeopati. Så här är det en användare som skriver då att tycker att artikeln om homeopati är reklam för WOF. Och Hannibal i det här fallet är jag. Så jag är en av dem som skriver och diskuterar med andra för att inte såna här saker som att kritik mot homeopati skulle vara reklam för WOF. Jag är en av dem som skriver så. Jag ska låta er läsa här. Men den här typen av diskussioner, den pågår hela tiden bakom kulisserna på Wikipedia. Jag vet inte, har ni varit, hur många här inne har redigerat Wikipedia? Några stycken? Ja, var någorlunda. Så. Mm. Hur många vet att det finns diskussionssidor eller visste det innan ni kom hit idag? De flesta ändå. Ändå rätt skönt. De finns i en flik längst upp så finns det diskussion, och på engelska heter de talk. Jag kommer att prata om svenskspråk i Wikipedia ganska mycket. Och anledningen till det är inte att jag inte kan engelska, utan att jag kan svenska bättre. Och en annan orsak till det är just det här som Randall Monroe satte fingret på tidigare. Someone is wrong on the internet. Det är fler som har fel på svenskspråk i Wikipedia än på engelskspråk i Wikipedia. Och därför tycker jag att det är en större utmaning. Det är mycket roligare att kunna bidra där man gör stor nytta än att göra någonting där alla andra redan är. Men den här typen av diskussioner, den är ett av de sätten som ni som skeptiker skulle kunna bidra till Wikipedia genom att föra in den här sortens tankesätt på Wikipedia. Och det är någonting som behövs. Inte för att det saknas sådana, men det behövs alltid fler. Det behövs fler resonabla människor på Wikipedia. Och att det är mycket sådana här diskussioner, det kanske är lätt att förstå, men
Jag ska nämna två saker som gör det ännu tydligare för er. Av alla redigeringar på Wikipedia så görs hälften i själva artiklarna och hälften på de här diskussionssidorna. Så det är ganska mycket redigeringar som görs på diskussionssidorna. Och det är någonting som de flesta ändå aldrig ser. Men det påverkar väldigt mycket av vad som händer där. Den andra saken ska jag visa. Och om Peter klickar fram här. Här har vi länken till diskussionssidan om intelligent design. Det är ett intressant ämne, eller hur? Oh ja. Mm. Jag har varit inblandad i de här diskussionerna. Och saken är den, om man klickar på den här diskussionssidan. Klick. Det funkar. Klick. Då är den här diskussionen till och med så lång så att det finns arkiv för den. Det är alltså diskussioner som har pågått under så lång tid så att det blir för långt att sitta och rulla ner igenom för att man ska orka och läsa alltihopa. Och det är till och med så att om man klickar på den, klick. Det finns inte bara ett arkiv. Det här är ganska typiskt för de kontroversiella ämnena. En grundregel är att om det är kontroversiellt i verkligheten så är det också kontroversiellt på Wikipedia. Ja. Om du säger kontroversiellt, det betyder inte att det är egentligen kontroversiellt. Det finns bara några trends som tycker att, att de har en annan åsikt. Då är det i princip en kontrovers på en så att säga rationell plan. Så kan det verkligen vara. En av de längsta och drygaste diskussionerna som vi har haft på svenskspråkiga Wikipedia handlar om Göteborgskravallerna. Och det är ju inte en vetenskaplig, sådär, det är inte en krock mellan paranormalister och folk som är vettiga. Utan här är det två stycken synsätt som brottas. Vi har också politiska konflikter och sådär. Men just det här att det är konflikt, det kan ju hända i vilka ämnen som helst. I stort sett, men det tenderar att vara de ämnena som är kontroversiella i verkligheten också. Ett sånt här tillfälle när det blir riktigt, riktigt svårt är när de som har fakta på sin sida inte kan vara lugna. Kan ni försöka, om ni skulle fundera, vilka ämnen tror ni att det kan vara? Richard Dawkins? Ja, möjligen alltså. Visst förekommer det diskussioner om Richard Dawkins, men inte så mycket som man skulle kunna tro. Han har varit kritiserad, definitivt. Och det finns många figurer som har varit kontroversiella på det sättet. En av de stora diskussionerna där de som faktiskt har fakta på fötterna och de som har utbildning där de beter sig sämst, det är ämnet hebefili. Är det någon som vet vad hebefili är? Hebefili är delvis ett konstruerat begrepp. Det är ett sätt att legitimera pedofili, fast man är intresserad av lite, lite äldre. De som nästan är myndiga. Och det här är en sjukdomsdiagnos och det finns folk som skriver väldigt mycket om det här och det finns folk som intresserar sig väldigt mycket för att på sätt och vis legitimisera det här hebefili-begreppet och hebefili-situationen. Och det här gör de på ett väldigt, väldigt intressant sätt. De är väldigt lugna, de resonerar sig fram och de ger källor på allting. Men de läser som fan läser Bibeln ungefär, sina källor. Medan å andra sidan då, de som står på rätt sida, de blir ju mer och mer upprörda eftersom de här personerna är så lugna och argumenterar för någonting som är så fruktansvärt sjukt. Så att det här är inte lätt att medla i. Men här behöver vi också fler människor som kan vara med och vara förnuftets röst. Men det finns andra saker som man kan göra. Och jag tänkte, känner ni igen personen på nästa bild? Anandala. Låt. Sanna Anandala. Sanna, ja. Utan igen. Det här är Sanna Edin.
Också en person som jag tog bild på bokmässan för flera år sedan. Sanna Din, för den som inte känner till henne, har skrivit bland annat en bok som heter Den självläkande människan. Mycket intressant person är hon, kan man väl säga. Forskare som har gått över till den mörka sidan. Jag ska inte uppehålla mig så mycket vid hennes gärning som vid just den här bilden. För den här bilden tog jag på bokmässan året innan jag tog bilden på Peter. Det är ett mycket bra tillfälle för oss att ta bilder till Wikipedia, eftersom vi inte får ta bilder som är upphovsrättsskyddade bara från nätet och klistra in på Wikipedia. Utan allting där måste vara antingen taget av oss, eller det måste vara någon som ger upphovsrätten, eller släpper upphovsrätten fri till den här bilden, så att vem som helst får återanvända den. Det är därför det står public domain här nere. Jag brukar lägga alla mina bilder under public domain, men man kan lägga dem under en Creative Commons-licens, eller det finns fler andra olika licenser. Men jag har i alla fall varit och tagit en bild på henne och lägger upp den på Wikipedia, och sen dröjer det inte länge innan hon kontaktar mig och säger att den där bilden är fruktansvärd. Ja, ja, verkligen. Och det finns en anledning till att jag valde den här bilden att ligga uppe i drygt 5 minuter medan jag pratar om henne, istället för att klicka fram till den här bilden som är den som hon ville ha på sin sida. Det är alltså samma människa. Här ser ni en annan av de licenser som finns där, CCBYSA 3.0. Den här bilden, den skickar hon till mig, och den är tagen av den här Paulina Westerlind. Och är den som hon vill använda som ett sätt att marknadsföra sig själv. Det är en sån här professionellt tagen bild. Men det finns ingen orsak till att de här människorna är de enda som lägger upp de här snygga bilderna på sina kändisar, eller hur? Har ni varit på event med någon riktigt bra talare, så finns det en orsak att ta den bilden och lägga upp den på Wikipedia som en snygg bild. Om ni har några snygga bilder, så gör det. Istället för att det ska ligga någon halvtaskig mobilkamerabild någonstans där. Men är det en försök? Ja, Skulle det en sån stor, jag menar, det viktiga är vad du skrivs i artikeln om henne och hennes emotioner. Alltså jag tycker att argumenten måste komma fram. Alltså hur hon ser ut, jag tycker att det spelar ingen mindre roll. Jag tycker att det är varken om det ena eller andra. Men, på så sätt, men alltså, om jag tycker om den eller inte, det spelar ingen roll. Varför kan man då inte säga att om hon säger att jag gärna presenterar så, det är ingen svår problem. Jag menar, det gör jag inte känner heller på betyder. Så argumenten, vad hon gör. Alltså, argumenten är definitivt det viktiga här. Min poäng är att det finns många sätt att så att säga slåss mot alternativmedicinare. Och ett sätt är att ladda upp bilder som är snygga på sina kändisar inom branschen då. Jag säger inte att det är det enda sättet, men jag kommer till några fler sätt så småningom. Och dessutom var det roligt att visa bilder på Sanna Din, och inte som hon själv inte kanske gillar. Men du har helt rätt. Det är definitivt inte det allra viktigaste. Men det vi har sett är att folk behandlar artiklar som har bilder i sig mycket, mycket bättre. De tenderar att bidra mycket mer till artiklar om det finns en bild till den. De behandlar föremålet för artikeln mycket bättre om det finns en bild. Skriver mer, och de ger en mer rättvis bild av det. Annars tenderar det att bli en anonym person bara, som man kan skriva vad som helst om. Gäller det bara personer eller andra saker också? Det gäller andra saker också, men framförallt personer. Det är ett väldigt lätt sätt att förmänskliga personer. Och framförallt om det är en kontroversiell person som Richard Dawkins eller någon annan sån här, så kan det vara ett sätt att lägga upp en snygg bild där han ser snäll ut. Då är det mycket svårare att skriva elaka saker om honom. Jag sa att det finns ett antal sätt att arbeta på Wikipedia för att göra Wikipedia bättre, och ett av dem är det vi kallar för projekt. Och det finns många olika projekt. En del av dem
riktigt, riktigt framgångsrika. Vi har ett här i Göteborg som täcker upp nästan varenda gata. Man kan gå in på alla berömda hus och alla gator och alla stadsdelar och allting som har med Göteborg att göra. Och likadant finns det om ett i Stockholm. Och det finns, även på engelskspråkiga Wikipedia, så finns det väldigt framgångsrika projekt. Och det finns naturligtvis sätt om skepticism också. Så om vi klickar fram till nästa bild så. Så det här är den övre delen av projekt skepticism. Och det är ju kul att det finns ett sånt. Här är, om jag klickar på, så får ni se vad målet är. Vad syftet är. Helt okej mål. Nu kommer vi till problemsidan. Om vi klickar en gång till. Och vill vi se någonting ännu sorgligare, när jag klickar igen. Det här är alltså personer som inte har någon artikel. Bill Nye har ingen artikel, förlåt då. Stephen Novella har ingen. Ursäkta? Jag är förvånad att Stephen Novella har ingen. Ja, nej precis. Skeptikerpodden har haft en artikel, men den blev raderad för att den inte var tillräckligt relevant. Och det var för att någon inte har bemödat sig om att ta fram tillräckligt med källor till den här artikeln. Men det går ju att göra någonting åt, eller hur? Och en som, av de som gör någonting åt det här heter Susan Gerbing. Är det någon som har hört talas om henne? Hon har ett projekt som heter Guerrilla Skepticism on Wikipedia. Och de har, det finns en film faktiskt. Vi ska inte titta på filmen, om vi klickar på den igen. Så här håller de sin en presentation på JRF's, en av JRF's konferenser. Och presenterar, det är ett ganska långt tal. Det är ett ganska bra sätt att hantera skepticism, frågor och ger massor av tips på hur man kan göra. Och adressen här nere är alldeles för krånglig att komma ihåg. Så om vi klickar framåt ett snäpp så har ni QR-koden här ifall det är någon som har någon mobilkamera och vill titta på den, eller en sån QR-kodsläsare. Så kan ni kika på den sen. Den rekommenderas högt. De har varit duktiga på att välja artiklar och sen skrapa ihop folk som kanske aldrig har redigerat på Wikipedia förut. Och sen se till så att de artiklarna skrivs i en bra version och sen översätts till massor med olika språk. Och de har inte bara tagit skeptiker utan de har tagit personer som är vetenskapligt intressanta eller begrepp som är intressanta för som bör vara intressanta. Och anledningen till att de gör det är att när media sen slår på den här personen eller den här företeelsen så står det vettiga saker. Det står inte bara det som alternativmedicinerna vill ha sagt om det här ämnet. Sylvia Brown är ju ett sådant exempel som hon tar upp väldigt under en period här. I den här videon, det hon beskriver då att om man tittar på artikeln så står det lite grann om henne och så står det lite grann om hennes familj och sen så står det så här mycket kritik. Det står allting som hon har förutspått och allt som hon har fel. Allting om när hon hamnar i fängelse och såna här saker. Hon är död nu. Hon är död nu, va? Ja. 10 år före hon förutspått. Så inte ens det. Och det är lätt att få fel när man ska dö, det är klart. Precis som så mycket annat. Men det här är ett sätt som hon då propagerar för att samla ihop ett gäng som är skeptiker eller vetenskapsintresserade och sen skriva artiklar tillsammans om intressanta ämnen. Det är ganska enkelt att därmed höja kvaliteten på ett ganska stort område. Ja, jag funderar på det. Om man nu kollar på en person som Sylvia Brown exempel, som är känd för att vara ett medium på TV och så vidare.
Om man då kollar på Wikipedias riktlinjer, hur mycket kritik kan man motivera att få med i en artikel? Hur mycket kan man motivera som är relevant? Kan man ha hur mycket kritik som helst om en person som inte är känd för den kritik som har riktats mot dem? Nej, man kan inte ha med hur mycket kritik som helst, för då blir, till slut blir det löjligt. Det måste finnas någon slags balans i det hela. Men i fallet med Sylvia Brown till exempel, som gick ut själv med och var ganska stor och var med i rätt många tv-framträdanden och sådär. Det var inget snack om att hon var tillräckligt känd för att ha en egen artikel, och därmed på något sätt blev hon legitimt byte för att skriva en artikel som faktiskt var balanserad och inte bara innehöll skryt och sådär som hon och hennes anhängare hade velat. Men det är svårt att ange någon slags siffra för, eller procenttal för, hur mycket av artikeln som kan vara kritik utan att det blir löjligt. Men där krävs det väl också aktiva skeptiker som är villiga att argumentera för att den här kritiksektionen är befogad liksom? Ja, så här. Det bästa sättet brukar alltid vara att locka in wikipedianerna, alltså de som skriver regelbundet i den här processen. Och om man tänker sig att man ska komma in på Wikipedia, så dumpar man in en massa material och sen så är saken löst. Då tänker man lite fel med hur Wikipedia funkar. Wikipedia är en process på samma sätt som vetenskapen är det. Alltså det är någonting som man hela tiden måste arbeta med. Och därför så är det bra att rekrytera wikipedianer att bli intresserade av de här ämnena. Man visar vad coolt någonting är, och sen drar man in dem i det här och säger: hur får vi fram det här? Vi kan bevisa det här, men hur ska vi skriva det på ett sätt så att det är neutralt? För det är inte helt rätt. Och jag vet många nykomlingar som har rätt, men som misslyckas på grund av att det är ett svårt uppdrag att skriva neutrala uppslagsartiklar. Det är inte ett helt lätt uppdrag att göra det. Men känner du att jag har svarat på din fråga? Absolut. Det är inte ett helt lätt avgörande att veta hur mycket kritik som ska finnas i en artikel. Det brukar alltid bli så, till exempel när media undersöker någonting, så tenderar artiklarna att svänga åt ena eller andra hållet beroende på vad media skriver om det. Och media påverkar också hur mycket material det finns om ena och andra sidan. Och därför är det ibland en utmaning att hitta material som motsäger det som man själv är ute efter. Det kan till exempel vara att ett företag är väldigt berömt, men det bör ju finnas någon slags kritik mot det här företaget. Och om ingen har gjort den här undersökningen tidigare, då kan det vara svårt att få in det i artikeln, eftersom inte media har skrivit om det. Så det blir en ond cirkel av det. Eftersom Wikipedia inte skriver om det heller, så tar man inte upp det i media och så. Men där kom vi in på en annan sak, nämligen den här typen av böcker är både på en gång fantastiska och problematiska. Jag ska läsa inskriptionen till den här, för jag har faktiskt fått den signerad. Bästa hälsningar till Lennart. Wikipedia gjorde denna bok möjlig. Jag hoppas att du generar dig nu, Peter. Men det är klart att en sån här bok och flera andra böcker, de har någon slags utgångspunkt ur Wikipedia. Det är där man börjar sin research. Det är inte något fel med det. Men problemet är att risken är att man lägger in de källorna som står i den här boken som stöd för att det som redan står i Wikipedia är sant. Och så blir det cirkelhänvisningar. Och det här har vi sett ibland, så där man försöker spåra var kommer den här källan ifrån. Jo, det kommer från den här sajten som citerar Wikipedia utan att ange någon källa, och så blir det jättekrångligt av det. Så lyckligtvis så är Peter en av dem som anger källor på ett bra sätt, så att man vet
vad man kan använda och vad man inte kan använda. Men det finns många som slarvar med det. Men det finns ett helt batteri med olika saker som man kan göra om man vill hjälpa till att göra Wikipedia bättre. Och det tycker jag nog att man ska göra. Och anledningen till det är att Wikipedia varje månad har 500 000 besökare. Det är den sjätte mest besökta webbplatsen i världen. Och både media och allmänheten använder den hela tiden. Så om man ska påverka någonting så är det ett väldigt enkelt sätt att göra det på. Man behöver inte anstränga sig särskilt mycket. Men det finns ett antal saker man kan göra. Man behöver inte vara en sån som har en massa text man vill komma ut med eller så. Utan det kan vara så att man börjar med en bok. När man läser någonting i en bok så letar man reda på var skulle det här kunna passa in i Wikipedia. I vilka artiklar fungerar den här faktan som en källhänvisning? Då kan man lägga in samma källhänvisning på många olika ställen. Det är ett ganska enkelt och snabbt sätt att göra Wikipedia bättre. Utan att man behöver anstränga sig särskilt mycket. Fråga en sak. Ja! Nu är jag själv forskare och jag tycker det är svårt att bara plocka ut någonting från en bok. Och med en bok skrivs jag i princip som en tidning. Vilken värde har en, om det är en sekundärkälla, om det är en primärkälla. Då kan man naturligtvis, måste man ta reda av primärkällan. Och sen är det en slags gissning, hur pålitlig är författaren och så vidare. Alltså, så att säga, om jag förstår det rätt nu, antagligen inte. Då låter det som du säger, ja, plocka någonting från en bok, då är det i princip en slags faktoid eller någonting. Och sen lägga in med den hänvisning till denna bok. Men jag menar, då kan jag citera från Mein Kampf eller vad som helst. Eller Hahnemanns homeopati-saker utan att det blir rätt genom detta. Så det är alltså frågan om vilka primärkällorna får ni in. Och sen är det också en fråga om hur modererar ni det inkommande? Alltså har Wikipedia i Sverige? Jag har aldrig korrigerat det. Jag korrigerade i engelska Wikipedia och tyska och nederländska också. Och då var det vanligtvis så att då kom alltså en förfrågning om källhänvisning, hänvisning räckte inte. Då kom de tillbaka med en förfrågan. Man kan inte förrän du har lagt in var det kommer ifrån. Jättebra, du kan som forskare gärna. Då kommer jag med den primära informationen och då, ups, var det genom. Alltså det är som en slags... Det finns sådana system. Jag tenderar att förenkla när jag håller sådana här presentationer. Det är i själva verket ganska komplicerade system bakom kulisserna. Om jag skulle berätta om... Jag brukar beskriva det så här, att Wikipedia är ganska enkelt. Men när man ska beskriva det så är det ungefär som att beskriva hur man cyklar. Det är jättekomplicerat att beskriva hur man cyklar om man ska gå in på detaljer. Och går man in på detaljer när det gäller Wikipedia så låter det hur komplicerat som helst. Systemet i själva verket är ganska solitt och enkelt. Men jag vill inte att det ska låta som att det är hur svårt som helst. Men det finns en massa säkerhetssystem bakom kulisserna som gemene man egentligen inte ska behöva tas med. Men jag ska upprepa frågan här, för det är en viktig fråga, nämligen hur kan man säkerställa att det som står i en sån här bok inte bara är, inte är vilken källa som helst, utan att det finns någon slags pondus bakom, någon slags riktighet i det hela. Och på såväl Wikipedia, på svenskspråkiga Wikipedia som engelskspråkiga och tyskspråkiga och franskspråkiga och portugisiska och alla möjliga språk. Det finns på 300 språk, så jag ska inte räkna upp alla. Men på alla de här så finns det ett system som, om vi hade tillgång till internet här, vilket vi kanske har lite senare. Jag ska se om jag kan få det att funka sen. I vänsterkanten så finns det en meny. De flesta av er har aldrig sett den här menyn. Den finns där och folk lägger inte märke till den.
I den så finns det en länk som heter senaste ändringarna. Recent changes på engelska. Vet du vad det heter på tyska? Ja, just det. Let's lay low. Ja. Och motsvarande på alla andra språk. Där, om man klickar på den så får man listat på allting som händer på Wikipedia. Och det finns folk som är så nördiga och så fantastiska människor som sitter och följer precis allting som händer på Wikipedia. På svenskspråkiga Wikipedia så har vi en pensionär som är helt fantastisk. Han bevakar allting som händer. Han går igenom och kollar varenda komma som ändras. Och framförallt då det som kommer från nykomlingar. Han är en sån här människa som har alldeles för mycket tid att göra av med. Och det är på grund av den typen av människor som Wikipedia funkar. Det finns med hjälp av långa svansar. En del bryr sig inte alls om Wikipedia. Men det finns några som är väldigt långt ut åt andra hållet. Som lägger väldigt mycket tid på Wikipedia. Och det är tack vare de som Wikipedia funkar. Och det här systemet med senaste ändringarna. För det gör att vi väldigt lätt kan se precis vad som händer. Och dessutom, eftersom alla versioner av alla artiklar sparas, så är det väldigt lätt att återställa om det händer någonting konstigt. Så att det är bara med en enda knapptryckning kan jag återställa ett klotter eller någonting sånt där. Så det går väldigt, väldigt snabbt. Genomsnittstiden för överlevnad, för klotter, är någonstans mellan 2 och 3 minuter. Och då har man räknat med de här som ligger väldigt länge då. De flesta tas bort under samma minut. Bland annat är för att de som klottrar är väldigt, väldigt klantiga. Men det ska vi prata om nu. Nu ska vi prata om de som medvetet försöker förvränga sanningen. Och som inte vill att det ska stå vetenskapliga saker i Wikipedia. Eller vetenskapligt korrekta saker. På ett sätt som är problematiskt. Och jag har redan nämnt det här med fotografier som ett sätt att göra personer, att förmänskliga personer. Men det, man kan också använda, man kan skapa nya källor på ett väldigt enkelt sätt. Genom att till exempel intervjua kändisar. Eller man kan tipsa om bra källor. Vi har en lång lista med godkända eller trovärdiga källor på de olika språkversionerna. Men det behövs alltid fler. Och det behövs inom sådana här projekt som projektskepticism. Vilka är de bra källorna? Vilka kan man utgå ifrån att där finns det bra information som är peer-reviewed eller som innehåller godkänt material på något sätt. Där någon kan stå bakom det hela och vara någon slags garant för att det som står där är sant. Så det är ett ytterligare sätt att göra Wikipedia, vet du, att visa alla andra, var kan ni hämta det här materialet? En annan enkel sak. För de flesta av er så kommer det här naturligt, men bara gå in och korrekturläs. Det är väldigt, väldigt enkelt att bara gå in och klicka redigera eller edit och sen korrekturläsa det som står där. Det gör att artikeln blir väldigt, väldigt mycket mer respekterad. Men, sen har vi det här med att använda källor. Och som jag sa, det bästa sättet är att när man hittar en källa som man litar på själv, att då ta den och sen lägga in på många ställen så att den får spridning. Mitt favoritexempel på det här är... Känner ni till förresten vad den fjärde Indiana Jones-filmen heter? Någon här? Crystal Skull. Crystal Skull, någonting, ja. Den heter Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull. Och anledningen till att den är så lång, den titeln, det vet inte jag. Men folk var lika lata som du var nu och skrev in Crystal Skull i Google och hamnade på Wikipedia på artikeln Crystal Skull. Crystal Skull är inte filmen om Indiana Jones, utan det är en serie reliker som påstås vara flera tusen år gamla, men som i själva verket är 150-200 år gamla, och som finns på British Museum.
Och då kan man tänka sig att de flesta klickar vidare och struntar i det här och går vidare och läser om nedrumsfilmen. Men förvånansvärt många läste den här artikeln om de här kristalldödskallarna istället. Läste vidare, och inte bara läste vidare, de gick ända ner till källorna. Och så klickar de på de uppsatserna som British Museum hade länkat till längst ner i artikeln om kristalldödskallar. De har aldrig haft så mycket besökare på British Museums webbplats som när den filmen kom ut. Nu kan man aldrig förutsäga exakt vilka sådana saker som kommer att få stor spridning framöver. Men ett bra tips är ju att go all in. Lägg in så mycket hänvisningar som möjligt. Förr eller senare så kommer det här att bli aktuellt. Nu ska vi se, hur mycket tid har jag kvar? 42. Då gör vi så här, då kan du klicka vidare till nästa slide. Så. Innan jag släpper vidare ner till frågor, så den här bilden är en av flera hundratusentals bilder som arkiv, bibliotek och museer runt om i världen har lagt under en fri licens så att de sen kan läggas upp på Wikipedia. Det är någon slags folkbildningsideal som de fortfarande arbetar efter och som jag tycker är väldigt, väldigt häftigt. De håller fortfarande på att digitalisera mycket av det som vi säger kallar för vårt kulturarv och sådär. Men det händer allt mer. Och det här är ytterligare en sån sak. Det finns många som idag inte är i livet som har en Wikipedia-artikel. Som inte finns någon fotografi på. Som inte går att fotografera just nu. Så det kan vara en sak att tänka på om man har någon bild av dem hemma. Men nu ska ni få ställa frågan. Ni har redan ställt så. Ja. Jag tänkte spela vidare på det här med kritik. Ett problem som jag väldigt ofta sett på när man läser om sådana halvkontroversiella ämnen, säg global uppvärmning exempelvis, då, det är ju det här att när man tänker på global uppvärmning så 9% av all forskning som görs stödjer konsensus, så att säga, att det är människoskapat etc. Sen finns det en liten andel, väldigt liten andel som går emot konsensus. Och det jag ofta stöter på Wikipedia när man läser kritik, det är det att den här lilla procenten får väldigt stort utrymme i kritiksektionerna. Och sen står det fast att han har ifrågasatts av vissa forskare etc. Men hur ska man motverka den här formen av överrepresentation inom Wikipedias ramar? Okej, okay. Jag ska upprepa frågan här bara. Frågan gällde om till exempel såna här halvkontroversiella frågor, jag skulle nog inte kalla global uppvärmning som för en halvkontroversiell fråga. Kontroversiellt inom allmänheten, men ja, precis. Frågan är alltså, om nästan alla forskare tycker på ett visst sätt och några fringe-forskare tycker på ett annat sätt, eller några som faktiskt har någonting på fötterna tycker någonting avvikande. Hur ska man då göra så att artikeln verkar balanserad när det inte är så att artikeltexten motsvarar det som faktiskt står i den här? Att 99% av texten borde stå till stöd för det faktum till exempel då att människan är orsaken till klimatuppvärmningen. Utan om kritikavsnittet till exempel får ta för mycket plats, hur gör man då? Det var det som var frågan, eller? Mm. Och det är faktiskt inte helt lätt. Därför att man brukar göra så i det här fallet att om vi säger nu när artikeln skapas. Om vi säger nu att vi hoppar in i Wikipedia år 2001 när Wikipedia startades. Och så skriver vi artikeln om Afrika. Fine. Det går väldigt enkelt att skriva Afrika är en kontinent. Punkt. 2013 går det inte längre att starta artikeln Afrika och skriva Afrika är en kontinent, punkt, utan man får liksom fylla upp, det får vara man får komma in mitt i processen med att skriva en riktigt, riktigt bra artikel. Okej,
Så nu för tiden så kommer man in djupare och djupare i det här. Nu kanske man kommer in i Ugandas historia efter 1990. Det är på den nivån liksom man får skapa nya artiklar. Och då kanske man inte kan skriva Ugandas historia efter 1990 består av inbördeskrig. Utan då får man skriva lite mer. Men när det gäller kritikavsnitt så byggs de ut på samma sätt som resten av Wikipedia-artiklarna. Nämligen att de börjar små och så blir de långsamt större tills de knoppas av till en underartikel. Så artikeln om global uppvärmning har en underartikel. Kritik mot teorin om att människan orsakar global uppvärmning. Eller någonting sånt heter den underartikeln. Det är bara det att det finns en period där när kritikavsnittet är så långt så att det nästan borde knoppas av, men inte tillräckligt än så länge. Det skulle bli en pluttig artikel att ha enbart liksom. Och då är frågan, hur ska man göra det? Ja, jag tycker att det är dags att kapa ut dem rätt så tidigt. Men det finns andra som är av motsatt åsikt, att vi samlar all information i en artikel istället för att man ska surfa runt på 10 olika artiklar för att få helhetsbilden. Men jag tror att det enda vettiga sättet att komma runt det här är att lägga till mer information som stödjer konsensus. Det är kanske inte det lättaste, men det är det bästa sättet att lösa det problemet. Ja. Jag tycker igen, vill jag vara lite skeptisk till vad du säger. Alltså, ja, det är unflekt. Jag vill inte lägga in någonting därför att det är konsensus, utan därför att man har en bra argument. Det är samma som med bilden, mot att befalla bilder eller inte, men det måste bero på argument. Och det är därför att man själv tycker man att man är en skeptisk, förhåller sig skeptisk mot saker, eftersom man faller inte för att någon är konsensus eller inte, utan att man har bra på fötterna med den så. Jag tycker det är absolut enda argument för att man gör någonting, tycker jag, som man kan komma med. Mm. Alltså att någonting är konsensus, jag menar, om vi tänker 500 år tillbaka, då var det konsensus att solen kretsar runt jorden. Så okay, det var ingen klickan om detta. Nästan ingen klickan. Men sen kom någon med, hade bättre med på fötterna, så kanske 50 år efter Galileo skulle det ha ändrat sig totalt. Och det viktiga är inte att man är med i konsensusen, utan då är det viktiga att man har på fötterna med. Därför alltså min långa, men egentligen lilla invändning, jag tror att jag håller med. Oh ja. Det du vill göra skillnad på är konsensus och argument, att man har bevis för det man påstår. Ja, precis. Nu råkar det vara så att det finns ganska lite bevis för att jorden är platt. Men i artikeln om jorden så kanske man ändå ska nämna att förr i tiden så trodde folk att jorden är platt, därför att det är en del av jordens historia. Är det inte så? Vad sa du? Begreppshistoria, precis. Det är ju lite platt. Det är lite platt. Ja, jag vet inte. Om man ska krympa ner jorden till storleken som en biljardboll, så skulle den vara godkänd av biljardförbunden. Så lite tillplattad är den. Så. Nu ska vi se. Nu börjar klockan rinna ifrån här, så. Hon är några minuter kvar här, så någon sista fråga? Ja. Så hur gör jag? Jag är lite nördig på borrelia, skiter det? Borrelia? Ja. Det är min grej. Ja. Så då är det så att engelska Wikipedia skriver väldigt bra om borrelia, inklusive den kontrovers som finns. Mm. Men den svenska borreliaartikeln är värdelös och har tagits över av de som tror att borrelia är svårbehandlat och kan ge långdragna sjukdomssymptom av alla slag. Aktivisterna som är galna. Ja. Hur gör jag för att rätta det? Det enklaste frågan gällde
Om aktivister har tagit över en artikel, hur gör jag för att lösa det? Till exempel, och framförallt om det finns en bra artikel på ett annat språk. I frågan ligger bland annat då, går det att översätta rakt från ett annat språk eller måste jag författa en helt egen artikel? Ligger det också i frågan eller? Ja, till exempel. Generellt sett så är det bästa sättet att dra in så många som möjligt i det här. Så att om ni är flera stycken som tillsammans gör en översättning och en bearbetning av texten och använder diskussionssidan som platsen där man gör det på. Alltså den här diskussionssidan, kommer du ihåg? Ja. Om man skissar upp hur artikeln skulle se ut där så att, och man gör det transparent, så är det väldigt lätt att få med sig andra som blir intresserade av samma ämne. Ni kommer ihåg den här killen, eller den här pensionären som sitter och bevakar allting som händer på Wikipedia. Han kommer bli jätteglad när han ser att ni håller på och jobbar på det här. Och framförallt om ni kan hänvisa till källor och kan skriva om det på ett neutralt sätt. Men vi kan prata om det här lite grann efteråt, tror jag. För det känns som att det kommer att behövas. Ja, det får bli sista frågan här då. Inom skeptiska rörelsen så finns det många som kommer här från datorsidan eller programmeringssidan. Wikidata är väldigt intressant. Kan du dra lite snabbt om det? Ja, frågan gäller Wikidata och anledningen är att många från skeptikerrörelsen har datorbakgrund. Det kan säga att jag har väldigt många av wikipedianerna också. Det finns ett stort överlapp där. Det tror jag att ni vet allihopa kanske. Wikidata är ett av Wikipedias systerprojekt. Vi har flera systerprojekt, de kanske inte alltid är så kända. Den här bilden ligger på ett annat av Wikipedias systerprojekt, nämligen Wikimedia Commons. Där finns alla våra mediafiler, eller nästan alla. Vi har en ordbok och vi har en massa andra saker. Men Wikidata är ett projekt där vi samlar fakta. Och ett exempel är Karl den 12. Han föddes samma år oavsett om man skriver på svenska eller engelska. Eller hur? Det är ganska elementärt. Så varför ska man då skriva in det på 300 olika språk vilket år som Karl den 12 föddes? Det är meningslöst. För det finns alltid risk att någon skriver fel. Så då har vi skapat en likadan mediedatabas fast för data. Och den datan läggs in i artiklarna automatiskt. Än så länge så är den här ganska ny. Den skapades påskas för ett år sedan. Och har redan många miljoner objekt. Och det här är ett öppet API så det går väldigt enkelt att hämta informationen därifrån. Och hela databasen går att ladda ner naturligtvis. Allting på Wikipedia går att ladda ner. Men det här kommer vi använda mycket, mycket mer för att automatskapa artiklar så småningom. Men än så länge så är det fortfarande i sin linda. Är det någonting specifikt som du undrar med Wikidata? Nej, nu mest att belysa och få inspiration. Jag vet att man har lagt upp väldigt många djurarter. Och sen så genererar man artiklar att på savannen bor elefanten, den lever i. Ja, nu kommer vi in på det här ämnet med bockgenererade artiklar och det är ett stort ämne så det ska vi ta. Det kan vi ta efteråt sen. Vi får hänga i bara där ett tag. Tack så hemskt mycket för mig. Vad kul att ni har lyssnat. Hoppas ni fortsätter på Wikipedia. Hej! Ja, då tack så mycket för oss. Det var jätteroligt att vi kunde få ihop det här till slut. Vi har pratat om det ganska länge, ja. Lennart och jag, om att vi ska göra något. Så, och tackar er för att ni kom och hoppas att vi ser några av er på söndag på vår månpunkt och att ni som är medlemmar kommer på årsmötet om 2 veckor. Så mycket!